I dagens avsnitt av Skogen och kapitalet ska vi prata om skogsaktier för dummies. Är skogsaktier en bra investering? Och hur skiljer sig egentligen de 4 stora jättarna åt? Stora Enso, Holmen, SCA och Billerud. Hur skiljer de sig åt ur ett investerarperspektiv? Christian Kopfer, råvaruanalytiker Handelsbanken. Och Lars Frick, analyschef på Aktiespararna. Ulf Aronsson, reporter på ATL, och jag heter Cecilia Adolfsson, reporter och programledare på EFN, Ekonomikanalen. Hur ser ni på skogen och skogsaktier då som en investering? Det beror väldigt mycket på vad man har för tidsperspektiv till att börja med. Va? Det har ju varit en väldigt kämpig investering de senaste åren. Men för vissa av dem så har det varit en väldigt bra investering om man tittar 10 år tillbaka. Jag håller med. Just tidshorisonten är viktig. Tittar man 10 år och mer och tar med totalavkastning, alltså med utdelningar, så har faktiskt flera skogsaktier slagit index. Och det är också bolag med relativt låg risk. Så att svaret är ju ja. Men då, precis som Christian säger, de senaste åren har ju varit exceptionella av flera anledningar. Och sektorn har verkligen rasat efter index. Så frågan är ju liksom utsikterna framåt här. Och det är ju faktorer som ligger lite utanför börsen kanske som i mångt och mycket styr det då. Men med den här turbulenta tiden då i färskt minne, så hur tänker ni att den kommer att utvecklas och framåt? Vilka hotmöjligheter kan finnas? Ja, så det stora hotet, det är väl att den här politiska situationen som vi har kvarstår, det vill säga Rysslands invasion av Ukraina. Och så länge det pågår så blir det ju väldigt skevt utbud, och Ryssland är ju en av de stora nationerna inom skog och export. Så det påverkar ju hela branschen. Sen är det väl andra saker. Det har under ganska lång tid skett ett skift kanske, så här att man tänker sig senaste decennierna papper var väldigt trött. Man såg att tidningar skulle sjunka på något vis som fenomen rent av, och istället då så har ju förpackningar seglat upp som den stora frågan, och den pendelrörelsen kanske är på väg att ta slut nu, för nu upplever jag i alla fall i mitt utifrån perspektiv att det är lite trångt i förpackningssegmentet dit alla ville, och det här är ju en bransch med väldigt stora fasta kostnader som skapar lite speciell dynamik då, att man vill ju täcka sina fasta kostnader, och då blir det ju en väldig prispress. Sådär. Så att jag tror att vad är nästa stora steg, vilka segment är det som kommer växa, det kanske är mer en liksom branschfråga då som jag tänker på om man ska släppa politiken för ett tag. Men rent historiskt då för skogsaktier, hur har det gått kort och långsiktigt? Det var du inne lite på. Ja, men det beror på vart man kollar. Va? Tittar du de senaste åren så är det inget som har fungerat speciellt bra om man ska vara ärlig. Utan det är ju en väldigt tuff konkurrens. Det är överutbud på väldigt mycket av de industriella produkterna, samtidigt som de har haft en extremt jobbig situation med alltså tillgång på virkesråvara. Och tittar vi på lite längre sikt, om vi inte har 10 år, va? Det beror ju väldigt mycket på vart du drar gränsen tidsmässigt. Så Holmen SC har varit bra investeringar jämfört med börsindex, medan de andra har varit lite sisådär. Så det beror ju väldigt mycket på vart du kollar, och sen har det väldigt mycket att göra med, som vad Lars var inne på här. Dels så har du ju situationen med Ryssland. Men så är det också det politiska trycket, politiska regleringar, hur enkelt och svårt blir det att avverka, hur enkelt och svårt blir det att planera sin avverkning. Hur ser konkurrenssituationen ut för vår nordiska industri? Den kan se väldigt jobbig ut, det beror lite på hur man tittar. Ja, för det har vi pratat om en hel del tidigare avsnitt om just regleringarna, politiken och så vidare. Men om man då pratar rent på aktiemarknaden, på vilket sätt fluktuerar den då? Kan man koppla det till regelverket? Nej, men det är klart, det påverkar ju naturligtvis hur marknaden ser på förmågan i dessa bolag att generera vinsttillväxt, eller hur va? Precis, jag tror att skogsbranschen är rätt speciell. Det finns ju en viss areal, och produktiviteten har ju stigit över decennierna på den areal som finns. Men det är ju på något vis en begränsad utbudssituation som det ju i många råvarubranscher kanske är. Visst, alltså oljebranschen är väldigt stor, det tillkommer nya källor och ny teknik och djuphavsborrning och så vidare. Men man måste tänka skogsbranschen, vi har ett visst antal miljoner hektar, that's it. Och som det ser ut nu då så ligger man ju rätt nära kapacitetstak, om man jämför tillväxt då med naturligt uttag och avverkning. Så hur ska man kunna växa framåt? Det är ju liksom en rätt stor fråga faktiskt. Ja, växa volymmässigt, men möjligen kan man ju växa så att säga med ökat förädlingsvärde till exempel. Precis, och det är ju intressant. Man tänker sig
Massa kanske inte har så jättemycket förädlingsvärde medan virkesprodukter har det. Och det finns ju trender att till exempel inslaget av trä i byggverksamhet stiger och liksom konkurrera ut cement. Det är ju bra för miljön, men det är ju också en intressant väg att gå för branschen. Så att kan man hitta vägar till ökat förädlingsvärde så är det ett sätt att öka vinsterna förstås. Men igen, det är ju så här strategiska vägval då, men det är ju spännande. Det är ju så med börsen tycker jag som är roligt att förutsättningar förändras hela tiden och företagen måste anpassa sig efter det här. Så att det handlar ju om att då liksom vara någorlunda snabbfotad kanske som bolag. Sen tänkte jag också på det här med att det finns en begränsad areal. Det går ju att öka produktionen på den arealen inom vissa. Det finns potential för det, men samtidigt har ju hela det här paketet från EU de senaste åren indikerar ju snarare att den arealen kan komma att krympa. Ja, precis. Det är väl lite tidens tecken tycker jag att SCA går ur FSC då, den här hållbarhetsmärkningen. De har inte gått ur. Nej, de har inte gått ur. Man säger väl att man har tagit en paus. För mig låter det väl lite grann som... Jag tror de förde diskussioner, men jag tror till och med pausen upphörde. Men de har i alla fall... Man har ju flaggat rätt tydligt för att, och det är väl ett sätt att sätta tryck på det, att de vill förändra regelverket och göra det mer gynnsamt för bolagen. Sen kan jag väl tycka såna grejer som skogsgödsling, det nådde väl sin peak på 60-70-talet som mest då, verkar ju komma i ropet igen och sådär. Och det är inte några jättearealer kanske, om man jämför med liksom hela arealerna, men att det ens är en fråga tycker jag tyder på att man liksom får greppa efter de få vägar som finns att just öka produktivitet då. Annars kanske man inte skulle ta till såna saker som att sätta tryck på FSC eller men om vi kikar lite på de olika bolagen här, liksom vad som talar lite för och emot och hur olika förutsättningar. Och så. Mera börs. Ja, mera börs, exakt. Precis. Mer pengar. Om vi tittar på till exempel Stora Enso, som är det största och mest internationella skogsbolaget. Fokus har flyttats från traditionellt papper till förpackningar och biomaterial. Samtidigt så nu ser de över innehavet av sågverk i Centraleuropa, vilket kan betyda att det blir lite mindre med träbygg framöver. Vad tänker ni? Christian, med dig? Nej, men Stora Enso har ju haft väldigt ligga utmaningar som jag ser det med deras, så man vill kalla det för kapitalallokering. Jag tycker kanske inte att de har utmärkts som det bästa bolaget på börsen, om vi uttrycker det milt. När det gäller just att allokera kapital till framförallt förvärv och ibland också deras egna. Utveckla, vad tänker du? Nej, men alltså de har ju haft en del utflykter här och var när det gäller förvärv. Och jag tycker väl kanske inte att det har... Eller jag tycker inte att det har varit den bästa allokeringen. Det kan vi också. Nu kan man säga att det är enkelt att säga med facit i hand. Förvisso. Men det finns ju bolag som är bra på kapitalallokering i allmänhet och så finns det de som har haft lite tuffare. Jag skulle vilja placera Stora Enso i det senare facket. Men sen får man komma ihåg här. Skog, om vi pratar om, vi var ju lite grann inne på SCA tidigare. SCA talar ju om det här med FSC och så vidare. SCA är ju, man ska komma ihåg det, SCA har mer industri än vad de har skog. Så man bara kommer ihåg det. Va? SCA har ju betydligt, alltså SCA har inte 100% självförsörjningsgrad. De har betydligt mer industriella produkter i volym än vad man har volym från skogen. Det måste man komma ihåg. Så att när SCA pratar mycket om vad de lobbar för och så vidare, det kan ju vilken mössa tar de på sig, va? Ja, men precis. För låt oss säga att du har väldigt mycket begränsningar hur skogsägare kan avverka sin skog. Vad kommer det att leda till? Ja, jag tror att notan hamnar hos industrin. Alltså skogsägare kommer inte vara någon nöd på i det läget, givet att industrin har råd att betala. Det kommer inte gå någon nöd på skogsägarna. Det som är framförallt existentiellt hotat, det är skogsindustrin. Om de däremot slås ut, då kommer det drabba skogsägare. Va? Men jag menar, man måste tänka på så här, vad ligger marginalerna idag? Du hittar i princip ingen vinst alls hos skogsindustrin. Det är nästan inget som går runt överhuvudtaget, inte i Norden. Spelar vart du kollar, förpackningar, massabruk, sågverk. Det finns i princip inget som tjänar pengar. Inte på dagens priser. Plus dessutom en starkare krona. Va? Men däremot tittar du på skogsägare, är fortfarande väldigt god lönsamhet i mångt och mycket i princip i hela landet, framförallt i södra och mellersta landet. Precis, där är väl den här utbudsstörningen då gynnar väl kanske skogsägandet, att råvaran blir ju mera värd när det blir brist på utbud då från andra källor då. Men i och med att de börsnoterade skogsbolagen är ju
mer eller mindre då alla industribolag i större eller mindre utsträckning, så är det ju netto negativt ändå. Men det kanske tycker jag talar för de här stora, alltså SCA Holmen då, som ändå har stora skogstillgångar, att där det blir gungor och karuseller och då står man ändå relativt stabilt. Man har både en industrirörelse och en skogsverksamhet, så att man får någon sorts riskutjämning där naturligt. Det är klart, är man privat skogsägare då kanske man hellre vill ha ett renodlat skogsbolag då, om man ska diversifiera sina tillgångar. Men som ett rent börsspel, då tycker jag kanske att Holmen och SCA just nu är lite mer intressanta då. Ja, det beror ju på vad du ser, det beror ju på vad du ser deltat egentligen. Så jag är inte så säker på det egentligen. Alltså, om man tittar på, om man säger så här, Holmen, SCA ser mer intressanta ut. Ja, ur vilket perspektiv då? Är det att de aktierna kommer gå bättre? Det är inte säkert. Jag menar, vad är det som är det stora deltat? Jag tror industrin kan inte gå sämre. Det tror jag inte istället då. Det tror jag inte, va. Och sen så är det så att skogen är ju liksom slå in en öppen dörr, men det är ju en fastighet. Fastighet måste ha hyresgäster. Om du har fastighet utan hyresgäster, vad är skogen värd då? Ja, samlarvärd eller något, inte vet jag, va. Men i grunden du måste ha hyresgäster, och en gammal vis person på Holmen sa alltid till mig så här, ja, du vet Christian, vi måste ha, och nu kanske man hänger kvar i det här, men vi måste ha både sågverk och pappersbruk. Kan inte bara sågverk, kan inte bara pappersbruk, vi måste ha båda. Hyresgästerna måste finnas där. Så om inte industrin är konkurrenskraftig, vad kommer du då få betalt för virket? Men det bara en fundering. Det känns som det håller på att hända saker där. Du är lite inne på det. Det blir de olika bolagen, hur man gör om portföljen. Ja, det skulle i sådana fall vara det här Stora Enso då, att de vill knoppa av skogen. Men sen också har man väl sett att de uppförs lite olika, så att säga. Holmen har väl inte legat i framkant med investeringar till exempel, medan SCA har gjort det. Men jag hade bara en parentes, för jag hade tänkt protestera mot dig där. När du sa att inget av bolagen tjänar några pengar, och så tänkte jag kollar ju bara enkla siffror så att säga när jag kollar kvartalsrapporterna. Jag tänkte på SCAs rörelseresultat och rörelsemarginal. Den var ju inte dålig. Nej, sen kommer jag ihåg att merparten av den där rörelseresultatet kom ju från deras skogsägande. Så att... Det är lite annorlunda i SCA. Det är väl det som sticker ut lite grann. SCA sågverk tjänar fortfarande pengar i alla fall på pappret. De har ju mycket väl lägre virkespriser där uppe, ska man komma ihåg, va? Men alltså i grunden, skogsindustrin i Norden, det är ingen klang- och jubelföreställning, det är snarare det omvända. Nej, det är tufft nu. Vår bedömning är väl att även nästa år blir väldigt utmanande då. Det är kanske därför vi har lite grann en preferens då för de här bolagen som har skogstillgångar. Alltså SCA Holmen. Men tittar man på Billerud då, som är mycket mer ett renodlat, vad man ska kalla det, industribolag, så är det också, det har lägst värdering, det har ganska bra direktavkastning, alltså utdelning till aktieägarna och så vidare. Så att som i ett aktieperspektiv då, den är billigast kanske för att den är mest cyklisk. Men som Christian säger, var finns det svingfaktor någonstans? Är det skogsfastigheterna som kommer förändras i värde? Förmodligen inte. Det är väl många som menar att det till exempel kanske inte är övervärderat, men att de bokförda värdena är lite grann teoretiska sådär. Medan det som verkligen kan vända då, det är ju industridelen då. Och sen är ju frågan när. Och det är klart, konsumentdel då, om man tänker sig förpackningar och sådär, där börjar man väl se vissa tecken på ljusning. Och så blir det väl en fördröjning då innan det går liksom bakåt i leden till att den förbättringen når även skogsbolagen. Men lite mer konsumentnära, där kanske man kan se att 2026 blir bättre då. Men om vi pratar lite grann om det Stora Enso, vi har snuddat lite om SCA Holmen då. Då har vi ett klassiskt integrerat skogsbolag, egen skog, industri, vattenkraft. Och lite vind också. Lite vind, ja. Lite mer stabilitet. Är det defensivt sätt att äga skog på börsen? Ja, Holmen det tycker jag är rättvist att säga. Det är ju mer av de defensiva skogsaktierna. Ja. Och sen så möjligen kommer SCA då i den listan. Så absolut, det är lite mer defensivt sätt, ja. Men alltså, om man nu verkligen ska prata investeringsråd, hur man ska positionera sig. Det första frågan man beställer sig är, vill man överhuvudtaget vara positionerad på skogsindustri inklusive skog? Det är fråga nummer 1. Fråga nummer 2. Det är det här programmet bygger på. Ja, men det är ju ändå så, va? För det är ändå så att du har ju alltid, du säger, ja, för man får ju komma ihåg det, men det finns ju väldigt mycket olika branscher att investera i. Eller hur? Jag bevakar råvaror i allmänhet. Vi har varit väldigt tydliga med år att vi föredrar att sätta stål och metall för skog. Bara så att man är... för det är ju så att många säger man borde köpa Holmen i SCA för att det är mer stabilt. Ja, man kanske inte behöver köpa någon. Alltså det ska man ju inte kunna landa i den slutsatsen. Men jag skulle säga, om man kommer fram till att man ska köpa
skogsaktier säger vi. Då har jag nog väldigt svårt att tro att då ska man landa vid Holmen SCA. Av det skälet att blir inte industrin bättre utan kanske till och med blir lite sämre, då kommer priset på virke att fortsätta ner. Då kommer det inte bra för skogen heller. Det jag tror hela det här bygger på det är att vi måste få en bättre konjunktur. Eller då möjligen man kan hoppas på lite mindre regleringar, men det tror jag inte är värt att hoppas på. Av olika skäl. Så att jag tror vi måste hoppas på bättre konjunktur. Och då vad är det som gynnas mest av det? Ja, det är de som har tung industribusiness. Då är det ju stora, och i Finland så UPM, Metseboard, Billerud. Som du förmodligen har det största deltat i, bara rent logiskt. Så borde det vara så, va? Så att om man tänker sig, ja man köper hellre SCA och Holmen för att det är lite mer stabilt. Ja, alltså men då ska man nog vänta sig att de aktierna kanske inte går lika starkt bara så man är medveten om det. Kan ju också handla lite igenom horisont också länge. Alltså är man lite mer konjunktur och vill spela börsen sådär. Om man nu tror på en återhämtning 2026 så ska man väl ha mer fokus på industri. Vill man äga det i 5, 10, 20 år, ja då kanske det blir en annan kalkyl. Men jag tyckte vi hade en diskussion här före vi började spela in som är intressant apropå SCA och Holmen också. Att SCA har ju faktiskt investerat väldigt mycket i sin verksamhet och det är ju förstås så där med investeringar att de kostar i början och ger avkastning med fördröjning. Och i det perspektivet tycker jag SCA ändå ser rätt intressant ut att man kanske tagit väldigt mycket investeringar nu kontra Holmen då. Som istället haft en mer aktietillvänd policy, att man haft utdelningar och återköp och så vidare. Man har fortfarande en stark balansräkning och sådär, så det ser väldigt bra ut. Men någonstans så borde det väl också synas i resultaten att de här investeringarna slår igenom kanske i högre effektivitet och förhoppningsvis då bättre lönsamhet. Så det tycker jag också är ett viktigt perspektiv att komma ihåg i och med att det är en väldigt kapitalintensiv bransch. Sådär att hur ligger det till? Igen Stora Enso då, som jag igen som generalist då, jag är ju inte specialist på det här, men upplever som ett väldigt fragmenterat bolag, ganska många små bruk och så vidare. Och då blir det kanske väldigt svårt att få lönsamhet på koncernnivå om det hela tiden är några bruk som liksom snackar. Och igen kapitalallokeringar, hur ska man komma till rätta med det här? Var ska Stora Enso investera sitt kapital? Liksom? Det är inte så lätt om man har mer än 56 bruk och sånt där. Jag funderade kring Christian, du sa att Handelsbanken som bank rekommenderade stål och metall till exempel före skog under det här året. Och orsaken till det, är det då den svaga konjunkturen för skogsbolagen? Ja, delvis det. Men alltså, den svaga konjunkturen drabbar ju spektrat som helhet, ska man komma ihåg. Men alltså, metall, det har vi exempelvis guld och silver. Ja, vi behöver inte gå in i detaljer på det, men förutom att alla vet nästan om att det har gått rakt upp i himlen där, va? Sen har vi väldigt starka industrimetaller på sina håll, aluminium, koppar, zink. Av olika skäl, ska inte gå in på exakt. Men så det beror ju på vart du ligger i värdekedjan och vad det är för råvaror som man ändå kan tro på att funka trots en svag konjunktur. Stålet har man till exempel med att man inför antidumpingregler, förhoppningsvis ska jag säga, i Europa. Så det är olika skäl, va? Men just för oss då, och jag ansvarar just för råvaruanalysen på Handelsbanken och det är min arbetsgivare, så är det. Så stål och metall fortsätter vi, de aktierna gillar vi mest. Jag bara tänker, så man behöver inte nödvändigtvis tolka det som att skog är extra dåligt, utan allting är relativt här. Det finns något annat som är väldigt bra istället. Ja, men så är det, va. Och när det gäller skogsaktien, vi har köprekommendationer på dem. Tyvärr har det varit fel i år. Men det bygger på att vi har trott på en konjunkturell återhämtning i skogsindustrin. Det har inte kommit i år, va? Förhoppningsvis kommer det 2026, men ibland känns det som att det är nästan mer förhoppning än vad det är, så att jag har någon form av bevis på bordet och kolla på de här siffrorna här, nu börjar det vända. Ja, för har du själv spott att det ska vända nu inom ett halvår här? Vad är det som gör att det kanske kommer vända? Nej, men det handlar om dels lite lägre räntor, dels om att Tyskland, som är den stora ekonomiska motorn i Europa, börjar med finanspolitiska stimulanser. Förhoppningsvis en bra fred i Ukraina. Allt det kommer driva på stora investeringar, infrastruktur, byggande och så vidare, va? Kommer det, så kommer det rimligen bli en betydligt bättre konjunktur även för skogsbolagen, och då kommer de med på det. Stål och metall är dock ännu mer exponerat mot just den typen av satsningar, ska man komma ihåg då. Men skogsindustrin kommer från mycket sämre och lägre nivå. Deltat blir ju då i den läget då mycket, mycket bättre. Så då kommer du ha riktiga vinnare, typ i sådana aktier som Stora Enso, skulle jag gissa då, UPM, Billerud och den typen av väldigt industri. Kanske att valutan komplicerar saken lite här, för att vi tror också att 2026 blir en konjunkturåterhämtning.
Men med det sagt, med 24 tänkte man så här, 25 då vänder det, och sen så 25 så vänder det inte, och då börjar man prata om 26. Så jag har till och med sett någon bankanalys där att pratar om vändning 27. Men i varje fall, om det nu blir en konjunkturåterhämtning 2026, så det finns ju ändå en del som talar för det. Men det blir ju lite speciellt då, för att i ett börsperspektiv, i en konjunkturvändning, då ska man ju ha så cykliska aktier som möjligt. Det är ofta industri, kan vara skogsbolag och sådär. Men nu, dels har man ju olika exportrestriktioner, det kanske inte påverkar skogen så mycket då, men mot USA till exempel med tullkrig. Och sen har vi också en krona som rusar. Och det bromsar ju på något vis vinsterna i exportindustrin här. Så att det blir ju en lite speciell konjunkturåterhämtning, ser ut som. Att industri då som brukar liksom vara motorn i återhämtningen kanske får det lite motigare än vad det brukar vara. Det kanske är mer hushållsnära aktier som kommer ta fart först då. Sen så kommer väl industrin också, men igen, valutan är ju lite broms på det. Det är väl ingen liten faktor egentligen. Nu har jag inte de siffrorna i huvudet heller, men jag får att jag försökt kolla på det där om dagen. Dollarkursen några år tillbaks. Är det 20% eller någonting? Från väldigt låga nivåer dock. Va? Det är det jag brukar säga när man är på vissa håll och kanter, ska tänka ut något bolag så. Men vissa bolag säger, det är så jobbigt nu med den starka kronan. Ja, stark och stark, va? Jag vet inte riktigt. Vad kostar den? När jag var i USA 1992 kostade dollarn 5,80 eller något sånt. Det beror lite på vilket tidsperspektiv. Ja, kronan är ju fruktansvärt kroniskt svag fortfarande. Sen ska man komma ihåg då, observera när vi pratar om valutor. Den viktigaste valutan för skogsbolagen är inte dollarkronan. Det är eurokronan, det är valutaparet. Så mycket har inte kronan stärkt ut mot euron. Euron är också stärkt mot dollarn. Pappersmassabolagen, absolut. Men väldigt mycket annat än pappersmassa. Det är framförallt eurokronan, det viktiga valuta. Bara så man kommer ihåg det då. Det är en bra poäng där. Att det är så att det är det man får separera ut då. Där är det inte lika illa, eller vad man ska säga, för skogsbolagen då. Va? Sen tycker jag det i grund och botten är rätt och bra att den svenska kronan stärks. Vi svenska folket har blivit fattigare och fattigare på den här kroniskt svaga kronan. Det är ingen bra idé på lång sikt. Det skyddar bara industrin kortsiktigt, som jag ser det. Men nu börjar viskas lite igen om euro i Sverige igen. Nej, men det är bara mina personliga tankar. Jag ska inte sitta här i den här podden och marknadsföra dem egentligen. Utan jag representerar ju Handelsbanken och vi tar ingen sån ställning där i eurofrågan. Men jag kan bara konstatera, jag tror att en svagare kroniskt svag krona är egentligen inte bra för någon, varken företag eller hushåll på lång sikt. Jag tänker mer för skogsindustrins del. Nej, inte för skogsindustrin heller. Ja, alltså alltså man ska komma ihåg det är lite grann den här devalveringshysterin som var i Sverige när vi hade en knuten krona, va? Ja, men det är en klassisk, alltså man kommer undan effektivitet och andra dåligheter och säger men vi devalverar kronan. Alltså det är ingen bra idé. Så satsa på, industrin måste stå på egen grund och inte vara beroende av en svagare valuta. Det tycker inte jag. Sen förstår jag, man får respekt för att man har det jobbigt när det händer mycket på kort tid. Det är inte det. Jag vill inte sitta här och vara nonchalant mot det, va? Men så stärks kronan jättemycket på ett halvår. Men klart jag fattar att det slår. Va? Men alltså, det är inte så att vi har en stark krona i det stora hela. Det är det inte, va? Så är det varken mot euron eller mot dollarn. Vi pratade lite om bolag som äger både skog och industri och hur det påverkar hur man ska se på de här aktierna. Om man tittar på SCA som jag nämnt tidigare, de värderar sin skog till mer än vad hela börsvärdet är på SCA. Ganska nära för Holmen också, kanske om att med skulderna ser ut till paritet. För mig som inte är så inne i det här då, så känns det väldigt märkligt. Så köper man SCA får man en massa skog och så får man en påse industri på köpet, eller? Ja, men det är en väldigt bra reflektion och ett väldigt intressant fenomen, det håller jag med om. Det behöver dock inte vara märkligt, utan det har ju helt och hållet att göra. Ta till exempel Stora Enso då, du har samma sak där förvisso. Dessutom, va? Deras skog är värd mer än hela aktiekursen även där, va? I Holmen likadant, i SCA likadant. Och Stora Enso var ju ute för ett tag sedan, det var ett tag sedan nu, men de var ute och sa, men låt oss sälja en bit, jag tror det var 12% av den svenska skogen. Låt oss sälja en bit av vår svenska skog, se vad den går för, så ska vi visa marknaden vad den är värd. Ungefär så, va? Och då visade de då att de sålde det till bokfört värde. Och då tyckte man då att men om vi visar aktiemarknaden att den är värd det vi har sagt, borde man inte då värdera upp aktien.
Eller logiskt, eller hur? Men då var det många då som resonerade, som jag hörde på investerarhåll, att ja, men vadå, jag tycker fortfarande inte den är värde. Men det är klart att skulle Stora Enso då sälja all sin skog för det bokförda värdet och säga vi delar ut alla pengar till aktier, då kan jag garantera 100,0% sannolikhet att du skulle få ett rally i aktien. Så det beror ju på vad är det som är kvar i bolaget, så kommer det att säljas, vad kan man göra med det? Nu gör man det rätta där, nu delar man ut skogen till aktier. Jag tycker det är helt rätt med utgångspunkt från den situation som Stora Enso befinner sig i. I Holmen i SCA så skulle man nog förmoda, eller säga, jag skulle bli väldigt förvånad om de skulle göra detsamma. Jag blir väldigt förvånad om SCA Holmen kommer ut imorgon med pressmeddelande och säger, vet du vad, det verkar ju vara en jättebra idé här med som Stora Enso. Vi delar ut skogen till våra aktieägare. Det skulle bli en väldig fart på aktierna i det läget, va? Alltså när man då delar ut den. Men jag tror inte de kommer göra det. För att det ser man har ju ett väldigt starkt synsätt på att här ska vi ha en verksamhet där vi har både skogsägande och industrin under samma tak. Så det är ju, dels kan man ju se nu då att det ändå varit en bra idé att äga skog när det är problem på utbudssidan. Så det talar väl lite för den integrerade modellen. Men apropå värderingsgapet då, det finns ju någon diskussion om vad är en skogsfastighet värd? Det knyter väl an till det som Christian pratade om inledningsvis, att finns det ingen avsättning för den, så vad är då värdet på en skogsfastighet? Det bokförda värdet, och då har man ganska lågt avkastningskrav, så får man ett högt värde. Medan man i börsperspektiv då kanske man är mer intresserad av just det. Fine, ni har en skogsfastighet, men vad får vi ut av den? Vad är värdet? Vad är kassaflödet då? Och då blir värderingen lite annorlunda. Så det där är väl en sorts skiljelinje mellan olika synsätt på vad en skogsfastighet är värd. Igen då, skulle man liksom acceptera de här bokförda värdena, så då får man då en verksamhet gratis inom citationstecken. Men vad det säger är väl att marknaden tycker inte att skogen är värd så mycket. Och Stora Ensos fall, då har man ju sålt mycket då, 12,4% av den svenska skogen. Men det är fortfarande ganska lite om man jämför med hela bestånden då i Holmen och SCA, och sälja hela dem, så blir det nog väldigt svårt att få ut samma pris. Man kanske kan tänka sig en analogi om man säljer en lägenhet i Stockholms innerstad, så får man ett visst kvadratmeterpris. Säljer man hela fastigheten så får man ett annat. Och säljer man liksom hela kvarter då, eller stadsdel då, kanske skulle vara närmast analogin. Ja, vi får så se blir ju det. prislappen liksom ytterligare liksom lite annorlunda. Vem ska ta den och så vidare. Men det är också vilken konstellation som aktien ligger. Jag är rätt säker på att om du tittar på summan av delarna, om vi inte tar Stora Enso, det är just de som kommer göra det här. De kommer dela ut skogen till sina aktieägare. Och jag är rätt säker på att när det väl sitter på börsen, då kommer värdet att vara ett annat. Så det beror på vilken konstellation. Om SCA skulle göra detsamma, värdet skulle bli ett annat. Marknaden sätter ett pris på helheten. Någon form av konglomeratrabatt kan du nästan säga, va? Så det behöver nödvändigtvis inte vara så att aktieinvesterare säger, vet du vad, vi tycker inte att skogen är värd närmast. Jo, när den är noterad kanske vi tycker det. Det kan mycket väl vara, jag lovar. Det finns jättemånga sådana exempel där man sätter en stor konglomeratrabatt på bolag. När de blir mer specialiserade, då blir värdet ett annat. Det är en annan sak. Det kan mycket väl, jag tror det kommer bli så stor än så, kanske inte fullt ut, men åt det hållet. Så då kommer aktiemarknaden sätta ett pris på den här skogen. Vi får se. Vissa är jättedystopiska, säger att det kommer handlas till typ till 50% rabatt på bokfört värde. Jag tror inte det. Jag tror det kommer ligga mot närmare det bokförda värdet än den här dystopiska synen, exempelvis. Ja, men om man pratar då som värdeutvecklingen de senaste 20 eller 5 åren, skogsaktier eller skogsmark. Jag tittar på 5 år då, om man tittar på bokfört värde, det är lite trubbigt kanske värderingsmått, men ändå. Och då handlas alla de här stora skogsbolagen ungefär 30% lägre än 5-årssnittet. Så att det är ju onekligen låga värderingar nu. Och det är väl ändå så här, tror man på den här branschen liksom på sikt, så är väl den här väldigt exceptionella åren med ett krig i Europa, det är ju verkligen, det är inte en vanlig konjunkturnedgång, det är någonting annat då. Om det blir en resolution på det, om man går tillbaka till en mer konjunkturmönster, så framstår ju hela sektorn som rätt lågt värderad. Sen finns det utmaningar på sikt, men jag tycker att det finns intressant, kanske inte på 12 månader. Om det är en vanlig konjunkturåterhämtning så tror vi att det finns kanske mer kurspotential i andra sektorer då. Men igen, har man ett lite längre perspektiv så är det väl svårt att hitta en period, tror jag, när det är mer pressat än vad det är just nu. Men din fråga där, Cecilia, var väl egentligen utvecklingen på aktiekurserna kontra utvecklingen på skogsmarkspriser, så att säga?
Ja, det går tvärt emot. Exakt. Ja, det har det gjort. Fastigheterna har gått upp och börskurserna har gått ner. Ja, och det har ju väldigt mycket med att göra med att samtliga, det finns inga rena skogsaktier. Alltså det finns inga aktier där det bara finns skog. Utan de har en väldigt stor del mängd industri. Till och med SCA då, som vi var inne på, de har dubbelt så mycket industri som skog i förhållande till volymer. Så att det är mellan de två då. Så att det är ju mycket det, va. Och det är den här konglomeratrabatten då som har gått upp i taket. Och sen den långa sikten, man observerar det. Man vill också komma ihåg att ska man tro på den här sektorn på väldigt lång sikt, då måste man ta hänsyn till konkurrenssituationen. Och den är, som jag ser det, den är väldigt hotande från Sydamerika. Det är inte bara att säga så här, ja, vi kommer ha en skogsindustri kvar i alla tider bara för att vi har haft. Förklara väldigt kortfattat vad det är för någonting där. Det har att göra i grunden med att det är i Sydamerika så odlar man huvudsakligen något som kallas för eukalyptus. Och jag träffade en skogsägare, eller jag hade ett samtal med honom häromdagen om deras skog i Skåne. Så pratade man om det växer deras, om jag kommer ihåg nu, gran på 70 år eller sånt där. Och hur lång tid tar det för en eukalyptus att bli redo för avverkning? Jag har nästan delat med 10. Bara så man fattar skillnaden. Kostnaden för att producera pappersmassa på eukalyptusbaserad ett material i Sydamerika ligger på dryga 300, ja, vi ska gå in, det behöver inte vara exakta siffror, men en bit över $300 per ton. Det är ungefär det dubbla i Norden. Men vad är det som gör att det kommer nu? Eukalyptus har väl i så fall alltid funnits i Sydamerika? Det har tagits marknadsandelar under många år. Va? Men när vi kommer i en situation där konjunkturen är extra svag och någon produkt har även marknadsandelar under omförhållande, då blir det extra kännbart. Och det är det som vi är nu. Va? Så att eukalyptusmassan tar ungefär 4% av marknaden var 5:e år. Ungefär så har det sett ut. Och det låter som en dödsdom på sikt. Om inte man gör någonting. Så det får inte vara för dyrt bara. Det är på samma sätt som det finns mängder med sådana exempel. Koppar, aluminium är en liknande sån jämförelse. Båda leder ström bra. Koppar bättre, aluminium sämre. Men man bygger ändå mycket mer kablar med aluminium. Varför? För det är billigare. Långfibrig pappersmassa är mycket bättre om vi väljer att använda det ordet än kortfibrigt. Rent hållbarhetsmässigt. Men ändå så försöker de som använder pappersmassan använda så mycket som det bara går av kortfibrigt. Mer och mer för varje år eftersom det är mycket billigare. Och det där är väl en utvecklingsfråga också. Att man lär sig att använda den kortfibriga massan till produkter. Precis. Kortfibrig massa är då eukalyptus. Tidigare inte kunde. Nej, där man tidigare behövde den nordiska långfibriga massan som är starkare. Och jag vill inte måla fan på väggen och säga att all långfibrigt kommer försvinna. Det är inte det. Men jag tror att man kommer att vara tvungen att titta på mer förädling. Använda vår skogsråvara till kanske delvis någonting annat. Exempelvis kan vara kläder. Alltså man kan ju göra klädmaterial med träråvara, batterimaterial och så vidare. Alltså om man tittar på ett annat förädlingsvärde, jag tror att det kommer bli ännu mer viktigt att titta på lång sikt. Men om vi pratar om de här bolagen nu som vi har pratat lite extra om, så är det någon som satsar lite mer på innovation eller framåtriktande verksamheter? Stora Enso och Billerud, 2 sådana bra exempel. Men de har haft så mycket, vad jag ska kalla för då, problematik med sin underliggande lönsamhet de senaste åren. Så de har varit tvungna, inte för att de vill, men för att de måste fokusera på sin om vi kallar det för det, kärnverksamhet då. Att få den lönsamma. För det är ungefär som en stol med 4 ben, och slår du bort 2 av benen, då kommer stolen att falla ihop. Och då hade både Stora Enso och Billerud senaste tiden annonserat nästan gigantiska kostnadsbesparingsprogram. Inte för att de vill, men för att de kanske känner sig tvungna. Och då handlar det mycket om att få basverksamheten lönsam igen och på en vettig nivå. Men om man då pratar återigen om innovationer, och du pratar om konkurrensen i Sydamerika och ifrågasätter långfibriga produkter överhuvudtaget. Vad är det då som, om man då drar tillbaka styrkorna till att gå tillbaka till basindustrin, det talar lite grann emot. Ja, men för att man är tvungen, inte för att man vill, men för att man måste. Sen kommer man komma tillbaka till det här. Va? Förhoppningsvis får man nu fart på den underliggande lönsamheten i industrin. Det är ju det som man måste göra. Om inte man lyckas med, för man ska komma ihåg att Stora Enso står, om vi nu pratar om deras material till lithium-ionbatterier. Det är inget man tjänar pengar på idag, tvärtom. Man har dragit ner på den satsningen för att man måste. Men det kanske är en framtidsprodukt. Men man backar tillbaka nu, det man retirerar trupperna lite grann om vi använder det språket. Samlar sig kring sin kärnverksamhet, får den lönsam och sen så kommer man återigen, tror jag, satsa på de här lite mer innovativa produkterna. Det kanske knyter an lite till det här med investeringar som vi pratade om tidigare.
att de bolag som har gjort stora investeringar nu, det har kostat, man har pressad lönsamhet, och det här kanske kräver lite tro då. Men om man har lite förtroende för bolagen och antar att de vet vad de gör i sina investeringar, så ligger det väl en skördetid framåt där. Och då är det väl Billerud då ändå intressant kanske i det perspektivet. Igen då också den lägst värderade aktien. Men vi har ingen rekommendation i Billerud, vill jag poängtera här. Nu, bara lite avslutningsvis. Om ni själva hade 3 miljoner kronor att investera i skog just nu, vad skulle ni lägga dem på? Ja, vi leker med tanken att vi bara ska investera i skogsaktier. Okay. Ja, men det är fair. Jag skulle då satt om industribolag, men då är det för att jag hoppas då framförallt hoppas på att det blir en bättre konjunktur. Då tror jag att de som ligger bäst till är då de som är lite industritunga aktiemässigt. Så det är ju inte svenskt och JPM, men de är väldigt tidigt cykliska. Stora Enso, de ska också dela ut sin skog ungefär om drygt ett år. Det kommer vara bra, tror vi. Så jag skulle nämna de två. Ja, kanske SCA då, om det pratar aktier. Det finns ju spekulationer också om något liknande drag då, med att på något vis är noterad skogsfastighet. Om det blir verklighet eller inte kan man nog verkligen diskutera. Men där har vi också en hyggligt låg värdering i ett historiskt perspektiv och bra investeringar som vi tror kommer ge lite avkastning på sikt. Så ni delar upp er lite grann där? Ja, verkligen. Ja. Tack så mycket. Christian Kopfer, Handelsbanken, Lars Fredrik, Aktiespararna, Ulf Aronsson, ATL och Cecilia Adolfsson på EFN. Tack. Tack så mycket. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.